Oh my god. Ja, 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 ja. Hur är läget allihopa? Välkomna alla Leadsquads. Kan ni vara till en ny Lead-vlogg här på min YouTube-kanal. Tjena Leadsquad, hoppas att det är fett grymt med er. Och välkomna ska ni vara till en ny video. Det är säsong 2 av Lead-vloggarna. Vi börjar idag. Jag vet, jag började i somras. Men eftersom det bara hann komma en video och sen bröt jag benet, så känner jag att vi måste börja nytt nu. Börja nytt nu. Nytt ben. Nej, okej, det är inga nytt ben, men det börjar bli friskt snart. Snart, om några månader. Om några år. Om ett tag. Men hörni, jag är tillräckligt frisk för att börja vlogga igen. Det är fett skönt att vara tillbaka lite skönt. Hur är det med er? Är det bra eller? Berätta lite. Hur är det med systern? Brorsan? Frugan? Jag vet inte. All right, hörni, dagens video. Vad ska vi göra idag? Vi ska ställa mitt rum. Ja, alltså jag... Jäklar vad skit i tv! Massa med flott överallt, alltså fy sak. Hörni, vi ska ställa mitt rum idag. Alltså titta på det. Är det där okej? Okay? Nej. Jag ska göra det här riktigt snyggt. Och ni ska få se resultatet. Det här rummet kommer bli liksom top freaking notch. Yeah! Jag tycker vi börjar med att ta in kläder och sånt. Jag känner att hela den här sommaren så har jag bara... Jag har inte kunnat göra någonting, jag har varit handikappad. Och nu vill jag ta tag i det här jäkla rummet när jag kan faktiskt röra mig. Så, let's do this. Okej, så jag tänker att vi börjar med det här. What the heck? All right, hörni, det där gick ju bra. Varför har de här glas... Alltså de här, jag tycker de här är nice, okej? Okay? Jag tycker de här är nice. Professor Linus till och tjänst. Nej, skit i hög glasögon. All right, hörni, så som ni ser så har jag flyttat på mitt bord. Förut så var den här delen mot den där väggen. Och jag vet inte vad jag fick för ryck. Jag ville bara ha lite förändring. Men det är dags att sätta tillbaka det. För jag har en plan, liksom. Ni ser alla de här kablarna. Det här är inte snyggt. Liksom, vad i helskotten. När man kommer in här så ser man liksom det här. Och man tänker ju direkt kaos. Alltså, det är ju kaos. Och jag får mycket mer rum om jag sätter den här mot väggen. Och det är det jag tänker göra. Men. Den här. Tänker jag skruva fast. Om det är så som jag tänker. Så kommer det här bli fett grymt. Det kommer bli riktigt nice. Men vi börjar... Flytta om igen, vi börjar sätta den här mot väggen. Okej, okay, hallå? Ser någon mig? Hej! Vi börjar fixa det här nu, alright? Let's go! Alltså det bara kommer bilar. Kör bilar utanför och... Ja, alltså vi ska asfaltera utanför. Det kommer bli grymt. Det kommer bli riktigt fint. Ni kommer få se hur det blir. Alltså okej, okay, good talk. Varför pratar jag så här? Let's do this shit! Den här pallen. Den har jag haft där hela sommaren. Jag har haft den där pallen där hela sommaren. För lite stöd för mitt ben liksom. Det här är förebilderna. Hur det ser ut just nu. Väldigt rörigt som ni ser. Jajamän. Fint hörn, men otroligt rörigt. Och nu hoppar vi till hur det ser ut när jag är klar. Jag måste ladda kameran, okej? Okay? Ja, alltså jag är ju inte klar men... Okej, okay, planen är att det ska se ut så här nu. Men här... Ben ska jag sätta upp den där. Men det gör jag i en annan video. För alltså just nu jag måste hitta skruvar som går in i sånt här gips och ja. Ja, det är underbart. Och där jag ska ha den här lilla minikylen ska stå där har jag tänkt. Och det kommer bli fett nice. Och så ställer jag upp lite här, det är lite. Ja, det där behöver ni se på. Okej, okay, titta hit. All right, morsan kom just hem. Okej, okay? Och hon bara Linus, du har fanmail. Jag bara va? Du har fanmail. Va? Gå in och titta. Du har fanmail. What the hell? Alltså jag tror att det var typ morsas kompis, typ barn som hade kommit till morsans jobb och gett det här. Men tydligen så hittade hon det här i vår postlåda. Vet ni var min postlåda bor? Hjälp. På framsidan står det våga vara, våga vinna. Och så är det lite hjärta och sånt där. Och en söt liten kanin, det var ju söt. Och här på baksidan, öppna i en video. Lidde, bästa youtubern, du gör mina dagar, king är du. Men det är jäkligt bra skrivet, vilken jäkla skrivstil alltså. Eller,
skrivs i handstil. Hörrni, vi öppnar när det stod öppna en video. Jag bara, absolut. I got you fam. Spännande. Okej, okay, vi öppnar. Tror ni att det finns 100 euro här? Nej, skicka mig inte pengar. ja, så är det tomt. Till Lidde. Jesus Christ. Det här är första gången jag får något sånt här skickat till mig. Fan, nu blir jag nervös. Nu öppnar vi den här. Wow! Vilken jäkla handstil! Kolla! Tjena Lidde. Jag kommer från Sverige och jag hade vägarna förbi. Run. Det är lite läskigt att du kommer från Sverige och så hittar du min postlåda. What the? Jag kommer från Sverige och jag hade vägarna förbi din postlåda. PS, en åländsk påfågel viskar i mitt öra var du bodde. Run. Den är jävla påfågeln. Så vill jag bara berätta hur bra du är genom detta brev. Sluta aldrig med det du gör. Du är en stor förebild för många. Många kramar från en av dina största fans. Aww. Tack så mycket. Wow. Tjena Lidde. Jag kommer från Sverige och jag hade vägarna förbi din postlåda. PSN ordens påfågel viskade i mitt öra var du bodde. Så vill jag bara berätta hur bra du är genom detta brev. Sluta aldrig med det du gör. Du är en stor förebild för många. Många kramar från en av dina största fans. Wow. Jag uppskattar det här. Tack så jättemycket. Jag vet inte om du är. Men du får jättegärna skriva till mig privat på Instagram. Så får jag tacka dig. Schysst. Tack så jättemycket. Wow. You hit me in my feelings. Ja. Yeah. Kiki, do you love... Nej, förlåt. Okej. Okay. Det här var väldigt snällt. Väldigt sött. Tack så jättemycket. Jag uppskattar det. Den där påfågeln. Jag undrar vilken påfågel det var. Det finns inte så många påfåglar på den här jäkla ön. Så att... Nej, men tack så mycket. Wow. Det här är sånt som gör att jag fortsätter med YouTube. Absolut. Jag har lite så här dippar ibland där jag känner att inte... Det känner för, alltså, det är inte alls känner för att spela in någonting, för att bara ta en paus. Men när jag får sånt här, varje gång jag får sånt, så är det någon som skriver privat till mig eller kommer fram till mig eller någonting sånt och bara berättar att jag är bra på det jag gör, att jag aldrig ska sluta och jag ska fortsätta och jag är en förebild. Och här står det att jag är en förebild för många och det glädjer mig. Jag vill ha en positiv inverkan på mina följare, så att jag uppskattar det här. Tack så jättemycket. Wow, det var schysst. Okej, okay. Tack så jättemycket. Kom ihåg, skriv till mig på Instagram, alright? Alright, Lady Squad, det var dagens video. Nästa video så kommer vi göra mycket mer grejer. Men vi tänker att vi börjar lite så här nu. Lite soft, alright? Lite soft. Ganska nice, men ändå lite soft. Eller det är klart vi börjar nice. Det gör vi alltid här. Vi börjar alltid nice på den här kanalen. Yeah. Lady Squad, tack så jättemycket för att ni kollade på dagens video. Jag hoppas ni är taggade för säsong 2 av Lidvloggarna. Wow. Vi ses i nästa video. Ha det bäst tills dess. Peace. Out. I'm out. Who? Nice outro.